Det är dags för lite mer detaljer kring begreppet forumregler, ett begrepp som jag har nämnt tidigare när jag pratade om domstolarna. Forumregler, det är de regler som styr vilken eller vilka domstolar som är behöriga att ta upp olika typer av mål i olika specifika situationer. Rätt forum är lika med den domstol som är behörig. Jag nämnde ju då tidigare att tingsrätter till exempel har olika upptagningsområden, domsagor, geografiskt indelat. Sverige är indelat då i de här 48 olika tingsrätterna. Och då kan man säga att det är då ett sätt att bestämma rätt forum, att bestämma vilken tingsrätt är det som är behörig att pröva den här frågan. Om vi då tar de här geografiska faktorerna och lite mer detaljer kring det än att det bara finns 48 olika tingsrätter till exempel. Vad är det då som styr vilken domstol, vilken tingsrätt till exempel som ska vara rätt forum, alltså behörig domstol? När det gäller tvistemål så är och nu exemplifierar jag med tingsrätterna. Sen så finns det ju motsvarande bestämmelser för hovrätter. Så finns det ju bara en högsta domstol. Så att där är det ju. Så, och jag håller till i de allmänna domstolarna när jag gör det här. Sen så finns det ju motsvarande regler också för förvaltningsdomstolarna såklart. I tvistemål så finns det en huvudregel och det är att målet ska handläggas vid den tingsrätt där svarande bor. Parterna i ett tvistemål är ju kärande som alltså stämmer svarande. Och då är det så här att jag har köpt en bil i en helt annan del av Sverige än där jag bor. Och så är jag missnöjd med den här affären och jag vill stämma säljaren för någonting då som har gått snett i den här affären. Och då är det inte min tingsrätt här, Växjö tingsrätt, som jag ska vända mig till, utan då är det en annan tingsrätt som då är behörig domstol på grund av att svarande inte bor i Växjö tingsrätts upptagningsområde, utan en annan tingsrätts upptagningsområde. Och det här framgår, den här huvudregeln framgår av rättegångsbalks 10 kapitel 1 paragraf första stycke. Sen finns det undantag från huvudregeln. Annars vore det ingen huvudregel, då vore det bara den enda regeln. Så är det. Så enkelt ska det inte vara. Om det är, för nu utgick jag ju från fysiska personer här. Jag är ju en fysisk person. Men om det handlar om juridiska personer och den juridiska personen är svarande, alltså att jag har köpt bilen av ja, då blir det ju fel för det blir ju konsumenträtt. Jag kommer inte på något bra exempel. Jag har avtal med en. Vi gör det lätt för oss. Så. Jag är också företrädare för en juridisk person. Så tvisten står här mellan två juridiska personer. Och jag stämmer den andra juridiska personen för ett avtalsbrott till exempel. Då är undantaget här från huvudregeln att då finns då kan man inte, alltså, det blir ju lite logiskt för att den juridiska personen är ju inte en fysisk person. Den juridiska personen företräds av fysiska personer. Men man utgår då liksom inte ifrån där företrädarna för den fysiska eller den juridiska personen bor på samma sätt som vi gjorde här där då den fysiska personen har sitt boende någonstans ju. En juridisk person har ju ingen bostad på det sättet. Men den juridiska personen har en styrelse. Och då utgår man ifrån var sitter den här styrelsen? Alltså var sammanträder den här styrelsen? Vi pratar om styrelsens säte. Och då är det den tingsrätt som är behörig att ta upp mål i den geografiska det upptagningsområdet där styrelsen har sitt säte hos svarande juridisk person. Det är där som är rätt forum.
Om det är en tvist om fast egendom. Jag har köpt en fastighet, ett hus, typiskt sett. Och jag är missnöjd med det här. För att göra det enkelt för oss så kan vi tänka oss så här att jag bor i något helt annan del av, någon helt annan del av Sverige. Jag ska flytta till den här nya fastigheten som jag har köpt. Den som har ägt fastigheten bor också någon annanstans, har flyttat därifrån och bor någon annan, helt annan del av Sverige. Var ska tvisten hållas då? Jo, då är faktiskt regeln att tvisten ska hållas närmast fastigheten. Alltså den tingsrätt som då är behörig att ta upp ett ärende där den här fastigheten ligger. Så är den här fastigheten inom Växjö tingsrätts upptagningsområde, då är det alltså Växjö tingsrätt som är rätt forum. Oberoende av var jag och svarande bor för någonstans. Och där framgår av 10.10. Här såg ni att vi hade samma paragraf som huvudregeln. Vi hade ett undantag redan i tredje stycket. Och här har vi ett undantag istället i en egen paragraf men i samma kapitel. Och sen så höll jag ju på att snurra till det där innan med konsumenträtt. För är det så, det jobbar vi ju med andra delar när vi pratar konsumenträtt och definierar vad det är för någonting. Men om jag som fysisk person köper någonting, till exempel en produkt av en juridisk person, av en näringsidkare, så ska jag säga av en näringsidkare, då är det ett konsumenträttsligt köp. Konsumenträttsliga regler ska då gälla. Och inom konsumenträtten så har man då en specialregel som säger att det är den tingsrätt där konsumenten bor. Så är jag, vi säger att jag är missnöjd med en TV som jag har köpt på Elgiganten. Jag vet inte var Elgigantens styrelse har sitt säte, men det är oberoende av det i Växjö tingsrätt som målet kommer prövas om jag stämmer Elgiganten. För att jag har agerat som konsument i relation till en näringsidkare. Då konsumenträtt. Också då ett undantag från huvudregeln om vilket som är rätt forum. Och det här har vi 10.8a-paragrafen. Fortfarande samma kapitel men en egen paragraf. Det är väl ett tips jag kan ge er att när ni tror er har hittat rätt, leta lite till runt omkring. För ofta finns det liksom huvudregler och undantag i någon hyfsad närhet till varandra. Så gör det inte för lätt för er utan vidga lite grann det ni läser i lagen. Titta lite före, titta lite efter och se om ni kan hitta undantag ifrån huvudregler. Vad gäller brottmål så ska jag inte säga lika mycket. Nu ska vi se om min bild är i vägen här. Nej, det var den inte för det bröts där. Då har vi en regel som säger att vi är i 19 kapitlets första paragraf, första respektive tredje stycke, att det är där brottet är begånget eller där den tilltalade bor. Här finns det alltså en möjlighet för domstol att bestämma då om den ska tas upp där brottet är begånget eller där den tilltalade, alltså den som åtalas för brottet, där den bor. Ska se om jag har något mer på forum. Nej, jag hade egentligen inget mer på forumregler där nu, men jag kommer beröra forumreglerna även i nästa del som handlar om processhinder. Och då handlar det alltså om vad händer om ett mål har en talan har väckts vid fel domstol. Då ses det som ett processhinder, men mer om det alldeles strax.